Då hälsar vi Ridsports webb-tv-tittare varmt välkomna till Dressyrlandslagets träning för Huberto Schmidt här hos Jan Brink i Tullstorp utanför Hässleholm. Okay, but this is also, you look not so tense. No, you use only, yes, maybe the footing is different, it's not as perfect as there. Yeah. And, but then you have to work also a little bit harder then. Yeah, huh? Yeah, absolutely. And you can see that moment when he try and get to the set, come on, man, and then maybe it's a little passage and let him go again. Yeah. Yes, exactly. Push in that moment. Yes. Maybe if he's not 100% like now. Maybe then he's not so big swinging forward, but you never let him come on the front leg. Then on the leg. Daddy on the left brace. Yes, hands down. Oh, now relax. Yes, impact. Minna står här på Tullstorp och har för en stund sedan avslutat sin ridning för Huberto Schmidt. Men först av allt, Minna, Don Charlie och Las Vegas. Vad har hänt sen? Hur ser det ut idag? Jo, det har varit väldigt bra prognos. Det var nog det bästa jag hade vågat hoppas på, om man nu skulle ha en skada vill säga. Han har en spricka på griffelbenet och det är inte så farligt, det är inte så allvarligt. Det tar 3-4 veckor att läka ut. Han får skritta obegränsat, han är inte halt, han är inte svullen och inte ens öm på det. Så att det läker väldigt enligt prognos och nästa vecka så ska jag börja trava. När hoppas du kunna ha honom igång igen på tävlingsbanorna? Tävlingsmässigt så blir Aschen nästa. Förutsatt att allt går som det är tänkt så ska jag starta i Aschen. Och det är ju rätt häftigt att gå rakt ut i världens största utomhustävling. Men det blir för tidigt att starta Lingen som är i början av juni. Aschen ligger sista dagarna i juni som går in i juli. Och det känns mer rätt för att han ska få tid att komma igång igen. Så att jag kommer att börja med en programridning för Bojeno för att flytta honom och göra som om att jag skulle låtsas tävla, fläta upp och göra allting klart bara för att sätta mig själv i den situationen inför en start och för att känna mig väl förberedd inför Aschen. Och Huberto Schmidt, tränar för honom, du har gjort det någon gång innan. Berätta lite grann för oss hur du upplever honom som tränare. Jag tycker att Huberto är väldigt, väldigt sympatisk, trevlig, har en väldigt klassisk träningsmetod. Det funkar väldigt bra tillsammans med Kyras träning som Kyra har ju ridit för i 12 år drygt. Och det passar väldigt bra in med hennes metod att träna. Och jag har åkt ner till Huberto i 4 år och varit där i några veckor och stöten och tränat med, jag har tagit med mig 3-4 hästar ner och varit där i ett par veckor. Jag är väldigt nöjd för hans träning och det är kul att höra att han får ett väldigt gott gensvar från alla ryttare. Huberto, this is the second time that you meet the Swedish dressage team and what are your impressions so far? Yeah, first time that I'm here at Jan's Brink's place and I saw again a few more new horses, a few very nice stallions here from forgot to name, here's the last one we are training with. So there are a lot of good horses, good riders, and now we're on the way to the Willems place and a few more we will see there. And have you noticed any particular strong or weak points with the Swedish riders in general so far? No, I don't. I can't say that. I have to say there are only a few good points. I think there's a high quality here and a very good technical ride. So when I'm thinking about periods and everything, when I'm thinking on other clinics in other countries, I have to say the standard is pretty high. And in your opinion, regarding the European Championships in August, what could be realistic expectations for the Swedish team? Yeah, if all the horses are sound. And I think in the moment, like Minatelde's horse, when he is really good, he showed a few times around 70% and 69%, and Patrick Skidlaw's Candic a few times over 70%. And Tine Willism has this very nice favorite,
What I hope that will be really good, and then we have Luisa Natost and a few more. So I think there is something possible. No? If you think that there are around 3 riders which can make 70%, that would be very high standard, and I think that would push them into maybe a medal, near to a team medal. No? But you know how it is at the shows, and there's a new, like this Favorite and Tinnevelden are new young horses with like Scandic and so on. But I think in the moment it looks good. And finally, who do you think will win the individual title this year? Individual, I think, like all the years in the moment, is Anki and Isabel, one of the biggest favorites for sure for the individual medal, absolute. Thank you and good luck for the future. Thank you very much. Och då har jag Bosse Genå framför kameran. Bosse, hjälp oss med en kort sammanfattning av vad Hubert Schmidt precis sa. Ja, gärna. Som förbundskapten är det väldigt kul att höra att han är positiv och nöjd med det han har sett. Han tyckte han såg flera nya hästar som är i början till Grand Prix. Bland annat de hingstarna vi har här i landet visar ju framfötterna och även andra. Så att han var väldigt nöjd med de nya och även de som redan är i landslaget. Och sen så nämnde han också om att han ser inte några direkt svagheter, men han ser styrkan i att flera ryttare är tekniskt kunniga, gör bra piruetter. Har klart för sig vad det gäller med övrigt skolor och han är nöjd med det han har sett där, så det är inget stort han behöver ändra på. Och sen tycker han då också att chanserna till EM, det är ju alltid svårt att gissa, men han har ju flera hästar. Han nämnde ju bland annat Lise Nathorst och Tinne Willemsson och Patrik och Minna som starka kandidater. Och har hästar alltså som kan göra över 70% i internationell Grand Prix. Och det är min uppfattning också att de är väl beridna, de ryttarna. Och det här är ju andra gången som Hubertus är här och tittar och hjälper de svenska ryttarna. Vad är anledningen till att ni har engagerat just Hubertus bland alla tränare som finns i världen? Ja, alltså han är ju känd över hela världen till att vara en otroligt skicklig hästutbildare. Och han är väl den i Tyskland som har utbildat i modern tid i alla fall flest Grand Prix-hästar. Och sen är han ju en otroligt seriös och ödmjuk person. Han har ju ett gediget hästkunnande och han har ju alltså en inställning till den klassiska ridningen som vi gillar i Sverige. Och jag gärna vill vi ska fortsätta använda i Sverige. Och jag själv hade han i mina tankar när jag blev tillfrågad om det här jobbet. Och det är jättekul att han tycker det är roligt att komma hit och att ryttarna gillar honom. Och att hans okomplicerade träning ger ju resultat. Och berätta lite grann slutligen om dina tankar inför EM och det svenska laget. Hur tänker du? Jag tänker så här att nu ska vi börja i Wiesbaden i slutet på maj. Sen åker vi visa hästar till Lingen. Och sen är det ett gäng som rider lagtävling i Rotterdam. Och sen har vi Aachen och sen har vi då Falsterbo. Och efter de tävlingarna då har jag en klar bild av de som är aktuella. Det är ju ingen anledning att ha formtoppen för tidigt, utan formtoppen ska ju vara under EM. Så att vi kommer att matcha dem mot EM förstås. Och vi har väl en 6 ryttare, kanske 7 som är aktuella av de här 4 jag nämnde tidigare. Plus vi har Emma Karlsson och vi har Mia von Essen och vi har Maria Eriksson. Är också vid den truppen där vi kommer att plocka kandidater till laget ur som får ju visa sig att de gör fortsatt bra ifrån sig utomlands. Då blir ju prestationen som får avgöra det här. Och de 4 som du nämnde tidigare, det är samma som Hubert Schmidt pratade om? Ja, och fördelen med då Patrik Hittel och Tinne Willemsson. Det är att de har ju 2 hästar och även Lys Nathorst har 2 hästar. Och det känns ju alltid tryggt om det skulle hända någonting. Då önskar vi lycka till inför sommaren och det stundande EM:et. Tack så mycket. Kan behövas.